Men hörni, såg ni? Jag var i tv för några minuter sedan, i TV4. Och då visade jag ju upp den här underbara lilla statyetten av Gullspira. Som vi i Laura Fitinghjälpssällskapet lyckades få Amalia Årfelt, som har skapat den, att göra en stor kopia av, och en fullstor kopia som står i Sollefteå centrum på Storgatan. Det kändes så roligt att få visa den. Och Gullspira, hon står ju där hon står. Därför att jag en gång i världen blev fullständigt fascinerad av Laura Fitinghoff. Laura Fitinghoffs livsöde. Hon var född i Sollefteå. Och hon var dotter till en sanslöst konservativ, gammaldags präst. Han hade 5 döttrar. Laura var den tredje av dem. Och han var emot allt. All förnyelse. Han var riksdagsman i prästeståndet. Och han röstade emot folkskolans införande. Han röstade emot dödsstraffets avskaffande. Han röstade emot alla upptänkliga nymodigheter som riksdagen behövde och ville införa. Och ni kan ju bara tänka er vad han tänkte om kvinnoemancipationen. Det fick hans 5 döttrar erfara. När han dog så stod det i Härnösandsposten: för prosten Runsten föreföll hela den senare samhällsutvecklingen som ett enda sammanhängande misstag. Anledningen till att jag intresserade mig för Laura, den var lite dubbel. Hon var faktiskt, hon och min mormors mor, min gammelmormor, var systrar. Så jag visste ju att det var en släkting som låg under den här fantastiska gravstenen som finns invid Sollefteå kyrka. Men jag visste ingenting om hennes fantastiska levnadsöde. Och bredvid henne, om ni nu går upp och hälsar på Laura på Sollefteå kyrkogård, så titta också 2 meter till höger om henne, ligger en liten låg gravsten. Där ligger hennes man, Konrad Fitinghoff. Jag ska berätta lite grann mer om honom och henne och deras livsöde. Jag skrev en bok. Laura blev ju mest känd för Barnen från Frosmofjället. Och där Gullspira ju är huvudpersonen, den här lilla fina geten. Och jag skrev en bok om hennes liv till slut. Och den kallar jag, den ser ut så här. Den heter Vägen till Frosmofjället. Den handlar alltså om Lauras livsväg. Och jag berättar i förordet hur jag har fått fram all denna kunskap om Laura som jag faktiskt har skaffat mig. Och det beror på att Kungliga biblioteket i Stockholm, så har hennes anhöriga lämnat en mängd papper. Det finns alltså mängder med 172 brev till Laura från olika personer och ett antal oidentifierade brev. Och så finns det anteckningsböcker från många, många år och hushållsböcker och dagböcker. Och i hennes syster Malvina Bråkenhielms arkiv så finns det, och där är det ju jättemånga brev till och från Laura också. Och där finns det 5342 brev. Jag har inte läst alla. Och allt det där har i alla fall gett mig en känsla av att jag känner de här kvinnorna. Laura, hennes syster Malvina och min egen gammelmormor Elin. Och deras brev har berättat hur de kände det inför Lauras äktenskap med Konrad Bleckert Fitinghoff. Konrad dök upp i Sollefteå och
vände sig till prosten och friade till Laura. Och Laura tackade artigt men bestämt nej. Konrad var 67 år och Laura 23. En även för den tiden chockerande åldersskillnad. Men han var vansinnigt förmögen. Han var stor, en mäktig man här i Ådalen. Och han var adelsman. Och det vägde oerhört tungt. Och en dag, nej, jag ska läsa det här kapitlet för er. Jag har kallat det Nej, nej, nej. Året är 1871. Laura väntade varje dag på Malvinas brev. Malvina, lilla syster som så småningom skulle heta Bråkenhielm. Hon befann sig i Stockholm hos släktingar och hon gick på Musikaliska akademin. Vina, eller Vinken som hon helst kallades, var numera den som stod Laura närmast och den som hon allra mest hade behövt få tala med nu sedan Elin gift sig och med ens blivit så annorlunda. Det var den sista söndagen i april. Prosten kallade in Laura till sitt arbetsrum efter kyrkkaffet. Fitinghoff var där. Prosten såg trött och bekymrad ut. Laura, min kloka, älskade dotter, vad har flugit i dig? Vad menar pappa? Konrad. Prosten gjorde en gest mot Fitinghoff som satt i länstolen vid fönstret. Konrad säger att du återigen sagt att du inte tänker gifta dig. Är det sant? Ja. Laura böjde ner huvudet. Du vill aldrig gifta dig. Nej. Och hur hade du tänkt klara dig som ogift? Jag kan försörja mig själv. Oho. Och hur då? Om man får fråga. Jag ska bli författarinna. Laura rådnade. Hon kände själv hur löjeväckande svaret lät i pappas öron. Det var ju ett säkert och givande levebröd du tänkt ut, kom det med prostens mest sarkastiska tonfall från skrivbordsstolen. Det är Fredrika Bremer du ska efterlikna, förstår jag. De idéerna ska spridas ännu vidare, grundade på din stora livserfarenhet. Jag gratulerar. Först ska jag arbeta. Ser man på? Men vad då? Pappa var på stridshumör. Jag kan börja som lärarinna. Laura hade gråten i halsen. Då måste du först gå seminariet. Vem har du tänkt ska betala det? Är jag så fattig? Ja, min flicka. Du äger ingenting som inte jag ger dig. Men pappa, om du mot förmodan blir lärarinna, hur ska du klara dig på den ynka lönen? Hur ska du överleva? Du vill väl leva som du alltid gjort? Läsa böcker, musicera, klä dig vackert, ha vackra saker omkring dig. Hur ska du kunna göra allt det? Jag kan leva billigt. Lauras röst ville inte bära längre. Hon kämpade med tårarna. Pappa hade rätt. Pappa hade alltid rätt. Pappa skulle få rätt. Hon visste det redan. Laura, varför avvisa denne redlige mans ärliga frieri? Han erbjuder dig den mest lysande framtid under det förmånligaste villkor. Han svär på att du ska få göra allt vad du vill och alltid ha tillräckligt med pengar att uppfylla dina önskningar. Han säger att han älskar dig och vill göra allt för dig. Vad begär du mer? Pappa, jag vill inte. Nej, nej, du vill inte för att du inte vill gifta dig. Jag älskar honom inte.
Laura kastade en skygg men samtidigt trotsig blick mot Fittingoff. Älska. Vad är det? En flyktig nyck som ingen vet hur länge den varar. Och för den nyckeln tänker du, utan att blinka, ödelägga denne mans återstående dagar. Detta frieri är redan allmänt känt och omtalat. Inte ett ögonblick tänker du på den sorg och oro du åsamkar mig och din mor. Hur ska vi kunna åldras i lugn när du hamnar i fattigdom och elände omfattad av allmänt förakt? Tänk på skandalen du redan nu förorsakar genom din envishet. Lauras blick mötte Fittinghoffs. Han såg allvarligt och sorgset på henne. Plötsligt var allt det där galanta, belevade, ytliga borta. Hans blick påminde henne om Minervas, den mest älskade hästen i stallet. Fröken Laura, ni behöver inte älska mig. Jag tror ni vet att ni håller av mig och tänker gott om mig. För mig är det alldeles tillräckligt. Jag ska nog vinna er kärlek så småningom. Tänk nu på att med ett enda litet ord kan ni glädja så många. Jag begär inte att ni ska säga ja bara för min skull. Men jag ber er, bespara er far och mor denna sorg. Jag lovar dessutom högtidligt inför er far att ni aldrig kommer att behöva ångra er. Jag är beredd att lägga världen för era fötter. Säg nu äntligen ja. Laura förmådde bara skaka på huvudet. Laura? Prosten sänkte plötsligt rösten, men han talade tydligare än någonsin. Jag har redan tackat ja för din räkning. Du står under mitt förmynderskap. Jag vill inte tvinga dig, men vad ska jag göra? När Laura inte svarade fortsatte han. Vill du verkligen förlöjliga mig? Fortsätta att trotsa min vilja, trots att du vet vad som är bäst för dig själv och för oss alla? Det uppstod en tystnad i rummet. Där prostens ord långsamt, långsamt sjönk in i Laura. Hon böjde huvudet. Svara mig, Laura. Tänker du löna mamma och mig med trots? Tänker du göra oss och Ådalens största industriman till spektakel? Tänker du fortsätta med dina barnsliga dumheter? Tystnaden som följde skulle förfölja Laura livet ut. Hon var slagen. Hon visste det. Pappa visste det. Fittinghoff visste det. Men hon måste själv säga det. Rösten svek henne. Nej, viskade hon. Jag måste inte tvinga dig. Nej. Med ett sista nej hade hon därmed svarat ja på Fittinghoffs sjunde frieri. Något ja fick han aldrig. Min bok tog slut för flera år sedan, men jag har tryckt en ny upplaga. Om någon vill köpa den så har jag pratat med Dahlbergs bokhandel idag. Den finns både i Sollefteå och i Kramfors. Vägen till eller Lauras litterära väg. Hon gifte sig med Fittinghoff 1871 och
redan 1872 föddes hennes älskade dotter Rosa. Och det var tur att hon fick ett barn, annars hade hon aldrig hållit ut. Det här äktenskapet var en katastrof. Hon fick två små barn till och två små flickor som bägge dog. Den första vid 6 månaders ålder, den andra vid 1,5 års ålder. Det var en oändlig fasansfull sorg med dessa barn som dog, som hon aldrig kom över i hela sitt liv. Hon hade oerhört svårt att bli med barn. Hon hade vansinnigt många missfall. År 1884 levde hon med Konrad Fikinghoff nere i Blekinge. Han hade ägt ett stort slott i Sörmland, Ekensholm. Där hade hon varit slottsfru med egna arabiska ridhästar och levt ett lyxliv bortom allt förnuft för en prostdotter från Sollefteå. Och där gick Konrad i en enorm konkurs. Det här slottet hade han egentligen inte råd med och han förlorade allt vad han ägde. Och Lauras tillgångar. Men de lyckades skaffa en gård ner i Rödeby i Blekinge. Och efter några år där hade hon anpassat sig. Men hon hade mist sina små flickor. Hon hade varit ytterst nära att dö själv i ett missfall. Ännu ett av många missfall. Och hennes älskade Rosa låg i en sträckbädd. Hon hade fallit och hotade att bli låghalt för livet om hon inte sträcktes rak med den tidens metoder. Då, när Laura var som allra mest sorgsen, då berättar hon för sin sjuka dotter sina barndomsminnen från sin barndom i Sollefteå. Och de berättar hon så att de kan dem utan till. Året efteråt, 1885, tvingas hon flytta upp till Stockholm tillsammans med Konrad som då är fullständigt medellös. Och hon går till Hökebergs förlag och boken blir, eller hennes manus blir omedelbart accepterat. Boken heter En liten värld bland fjällen. Det blir Lauras debutbok. Den handlar om henne och hennes 5 systrar. Det blir en fantastisk, fin, skicklig illustratör till boken. Nämligen den då mycket unga, men sedermera så stora och välkända Jenny Nyström. Och så småningom, när Eva von Zweigbergk skriver sin stora genomgång av barnboken i Sverige 1750-1950, när hon kommer fram till den här boken, så säger hon, här kommer den första moderna barnboken i Sverige 1885. Och varför säger hon det? Ja, det beror på att innan Laura skrev den här boken så hade alla barnböcker samma mål. Nämligen att lära de unga läsarna hur barn skulle vara. Det var mönsterbarn i de där böckerna som skulle visa barnen hur de skulle uppträda och vara. Och Laura, hon skriver i sitt företal. De här skildrade barnen är barn av kött och blod, häftiga, fantasirika, behäftade med barns vanliga fel och svagheter. De är ej några idealbarn som suckar efter fullkomlighet. De är det ej medan de är tagna ur verkligheten. Varest fullkomlighetssökande barn hör till sällsyntheterna. Laura skildrar alltså barn som de är, som är fulla med bus och gör fel hela tiden. Månne i den känsliga, överspända och vidunderliga litteratur som med prisvärda undantag fyller barnens bokmarknad har någon del i vår ungdoms sjukliga, brådmokna uppfattning av livet. Och skall man ej genom att framställa barnen sådana de är, med både fel och förtjänster, till en del återvinna dem åt sin egen ålders
naturliga uppfattning ihågkommande att ett friskt barn med sin fantasi rör sig i en rik, vidsträckt värld där vi äldre ej utan kärlekens skarpa förstoringsglas kan se annat än obetydligheter. Det är en fruktansvärt rolig bok. Den är full av humor, men det ingår en annan sak som hon måste be om ursäkt för. Det fanns något som man aldrig skrev om, absolut inte i barnböcker. Och en sak till. Måtte ej någon moder tro sig börja gå så långt i omtanke för sitt barns sedliga väl att hon i kapitlet Överraskningar tar anstöt av det samtal barnen för och fruktar att det väcker slumrande frågor hos andra barn. Men vad är det? Låt oss gå till kapitlet Överraskningar. De här fem flickorna, Runsten är det ju förstås, fem systrarna, de har varit bortskickade hemifrån. Det vill säga fyra har varit bortskickade hemifrån. Lilla Viva fick inte följa med, hon fick vara kvar hemma. Men de fyra större har varit i fäboden någon vecka eller mer. Och de har inte alls förstått att de nu plötsligt blir hemkallade. Varför det? Och då visar det sig att medan de har varit borta har de fått en lillebror. Han skriker vackert, anmärkte systrarna beundrande. Ja, han skriker alltid så där när han vill ha mat, sa Viva med minnen av en äldre barnsköterska. Och så vrider han på sitt lilla huvud, sträcker upp händerna och nyps riktigt om man inte genast gör som han vill. Han har väl armarna nerlindade liksom de små kristningsbarnen, frågade Gertrud. Nej, kära, du visst inte. Och när han kom hade han på sig en liten blå tröja som såg ut som om den var gjord av en bit av själva himlen. Och den tror jag visst änglarna gjorde innan de lämnade honom hit ner. När kom han? Frågade de Viva när de gick ut. Kom han genom fönstret eller dörren? Ja, jag vet inte riktigt. Men jag tror fönstret. Jag vet inte varför änglarna skulle göra en sån dum omväg. Annars kom han tidigt i måndags morse. Fru Lund sa att hon hade hittat honom i bäcken. Och att det är hon som söker rätt på alla små barn. Men då tror jag mycket för att det är änglarna. Varför skulle Gud låta den där tjocka, fula fru Lund som snusar och inte på något vis är lik en ängel hitta på alla små barn? Ett av barnen som de var här och döpte i söndags hade gumman som bar det hittat i kyrktornet, sa hon. Skulle fru Lund försöka komma dit upp så skulle hon alltid hinna svälta ihjäl innan hon kom ner igen. För att när hon var hos Lingens häromdagen och deras barn som hon hade hittat i forsen, då skulle jag gå efter henne upp för trappan. Och jag tar inte till för mycket om jag säger att hon höll på en halvtimme, för att hon stannade var minut och sa puh, puh, så hest och däst som om hon skulle kvävas. Åh. Bestämt är det något underligt med det där. För att det ska vara något konstigt med små människor, barn förstås. Men tänk så bekvämt och bra djuren har det. Liksom Dido och Örsvart. De fick sina barn själva, de. Ja, och så vore det väl bra besynnerligt om Gud som är så snäll och god skulle låta små fina människor, barn ligga ensamma i bäck. Och forsar. Nej, jag vet hur det är, sa Elsa, stora systern. För det har mamma talat om för mig. Men det är så heligt och rent
sa mamma, att vi bara sällan och så att änglarna kan höra oss ska tala om det. Det är med de små barnen som är häggens blommor och bär. Ingen har hängt dit dem utanpå, utan de har vuxit ur själva trädet. Vi har också alla sovit vid mammas hjärta. Och därifrån har Gud tagit oss. Oh, så små, små söta vi dem att ha varit, anmärkte Angela. På det viset så är vi ju riktiga syskon ändå. Ja, det här var den väl dolda hemligheten. Att barn hade sovit under sin moders hjärta. Som Laura tvingades be om ursäkt för att hon var så modig och nydanande att hon kunde skriva det i en barnbok. Det här är också den allra första barnboken med norrländskt innehåll. Och hjälp, nu har jag inte så mycket tid kvar. Nu måste jag verkligen komma in på barnen från Sjösmofjället. Men innan jag gör det måste jag också nämna en annan bok av Laura. Den här boken heter I fjällluft och är ytterligare en självbiografisk bok. En liten värld bland fjällen är självbiografisk med de här systrarna. Och här har de kommit upp i giftas vuxen ålder. Och sen kommer barnen från Frostmofjället och där återkommer de också i slutet av den boken. I kapitel 28 i fjällluft, det inleds så här. Vintern ville aldrig ta slut detta år. Kölden höll sig oavbrutet nere i 30-40 grader och under själva vårmånaderna, april och maj, förmådde ej dagsmejan tina upp snön som låg fast och kompakt utåt dalsänkningar, vida slätter och uppåt bergssträckningarna. Varje dag kom utsvultna stackare vandrande från fjällmarkernas skogsfattiga smågårdar och torp för att stanna över i prostgården där grytan med den varma närande soppan, de enkla bäddarna av halmadrasser, fäll och långkudde ständigt fanns i beredskap för dem. Flickorna, prästdöttrarna, vilka med krita strök streck in på den brunmålade skafferidörren, för var och en så anländ kunde många dagar få rita dit dessa streck i antal av över 40. Det här är ju bakgrunden till Barnen från Frostmofjället. Den här boken kommer ut 1899 i fjällluft och där föregriper hon huvudtemat som hon har i Barnen från Frostmofjället. Den boken kommer 1907, alltså 8 år senare. Och den kommer i slutet på 1907. Och hon har tänkt skriva en fortsättning. Men hon orkar inte, hinner inte innan hon dör i augusti 1908. Men hon skriver i sitt företal till en tidigare upplaga av Barnen från Frostmofjället. Den här boken, Barnen från Frostmofjället, säger man på Svenska Barnboksinstitutet, är nog den mest utgivna barnboken i Sveriges historia. Och de själva på Barnboksinstitutet gav ut en upplaga 2011 i en serie. Och den här boken inledde den serien, läsvärd om och om igen. Och den sålde slut och så tryckte de en andra upplaga och den har också sålt slut och nu har de inte tryckt några mer. Men i sitt förord till Barnen från Frostmofjället så skriver Laura: det är nödår uppe i Norrland. Nödår betyder att man är så gott som utan mat på de ställen där barnskaran är stor. Och jordbiten som man ska leva av liten. Det här året är alltså samma år som hon skriver om. Då de svältande människorna kommer förbi i prästgården i Sollefteå. Och får soppa och sova över. Men måste gå vidare.
Det första kapitlet heter Sju små värnlösa. Under det förfärliga nödåret 1867 kom en sådan skara vandrande från Frostmofjället högt uppe i Norrland. Skaran bestod av en liten flock på sju barn som ensamma vandrade genom utarmade vinterödsliga bygder. Ingen far eller mor följde dem. Sju stycken utmärglade små, och den som liksom förde dem an var bara på 13:e året. Han hette Ante, egentligen Anders. Barnen kom från Frostmofjället, där frosten också farit hårdast fram vid gårdarna. Deras far hade under nödårstiden tagit sig till att supa. Svag och fumlig som han blivit av det, och av barkbröd och svältföda, hade han stupat ned under en jättetall som han var med om att fälla i skogen. Så bars han hem död. Hustruns bekymmer mångdubblades. Hon orkade inte bära dem längre. Hon rent av tärdes bort av sorg, mest svält. För man kan förstå att de matbitar som hon kunde få ihop unnade hon hellre barnen än sig själv. När hon nu skulle till att dö ängslades hon mest över att barnen som hon arbetat och lidit för skulle in på fattighuset eller, än värre, bjudas ut på auktion till den som ville ta dem för den minsta penningsumma som kommunen ville bestå. Bryr inte om till sörje över det, mor, sa Ante, som satt vid sängen och försökte tvinga i modern vattvällingen som han nyss kokt i spisen. De tar er om ni vill eller inte, flämtade den sjuka. Ett sånt nödår när alla mått förtjäna för att leva. Ingen blir god mot er eller bryr sig om er. Vi går härifrån, mor. Vi sätter småstinterna på kälken. Och så går vi gårdsmällan ner i landet som annat vuxit vandringsfolk. Skollärarens Kalle, han säger att far han säger att folken nere i bygden har fått både korn och potäter. Ni ska se, mor, att det räcker något också. Ja, så vitt Guds välsignelse ger bröde så blir ni aldrig utan. Du har gjort mig så lätt och ljus i sinnet med vad du sagt, Dillante. Men Gullspira, hon får följa med oss, hon, och ligg inte och ängslas, mor. Inte ängslas jag. Det har blivit så lättsamt inom mig. Jag ser allt lysa så himlande ljust över mig. Och över dig och över barna där i sänghalmen. Och det sjunger så grant upp över mig. Ante, så grant. Med det föll Antes mor tillbaka på trasorna hon hade under huvudet. Ante la igen ögonlocken på henne. Satte en psalmbok under hakan så att den inte skulle falla ner. Mor hade gjort så med far när han var slut. Mor var inte väl i graven förrän sockenmännen kom samman för att skaffa barnen in på fattighuset eller auktionera bort dem. Men den dagen de kom till den fallfärdiga stugan där de väntade att finna barnen var den tom. Brädskjulet där invid där de visste att geten brukade finnas var tomt det med. I stugan var det skurat och uppsnyggat som om gammalt ordentligt folk ämnade lämna den i andras händer. Barnen som de kom för att ta hade tydligen givit sig iväg redan föregående dag. Men männen kom överens om att man nog inte skulle behöva vänta länge förrän man hade dem här igen. Och det med fattig skjuts från någon av de närmaste socknarna.
För övrigt kunde nog ingen heller veta vilken väg de hade tagit. Telefon och telegraf fanns inte där uppe i ödebygden. Man kunde ingenting göra åt saken. Alla hästar som fanns i byn var med i skogskörslor. Hade de också funnits hemma, så vem hade tid att ge sig ut på jakt efter barnungarna? De vände väl tillbaka när hungern tog dem. Det var skada på geten. Den kunde en ha fått sälja åt dem. Men som sagt, de är väl snart här, bo ungar och get, sa sockengubbarna. Barnen vandrade sålunda iväg utan att oroas av förföljare. Men där blev dock under dagens lopp en gråt och en jämmer på småjäntorna Britta, Kajsa och Märta Greta. De grät inte för att de frös och näsa och händer var blåkindsblå på dem och tårna så frusna att de inte kunde stå på fötterna. Nej, de jämrade sig och grät av hunger. Den hårdaste brödkant, den minsta potatis skulle de ha slukat med begärlighet. Men vägen över storskogen var mer än 2 mil lång. Och de hade inte varit innanför en stugdörr på hela dagen. De höll sig först undan alla försök därtill av rädsla för att man skulle ta kvar dem och föra dem till fattighuset. Och sen av nödtvång, då det inte fanns en ens och eländig liten stuga att komma in i så lång som skogen var. Kom, Gullspira, lockade Ante till sist. Jag lider inte höra den olåten på barna. Du får drana ett tag igen, Anna-Lisa. Ja, men det är rent synd så många gånger som idag jag har slitit i hennes benar efter mjölk, invände Anna-Lisa som var på 11:e året. Men käre tig då, barn. Ni ska få en mjölkskvätt igen. Gullspira, granna, fina, lillpiga. Kom nu så får jag mjölka dig. Barna svält ihjäl. Det där sista har vi satt, det citatet har vi satt på statyn av Gullspira som finns i Sollefteå. Ja, jag märker att jag hinner inte läsa så mycket mer. Vi brukar sluta efter 40 minuter. Barnen hamnar först hos glasögongubben som har glasögon i nacken och de tror ju att han är ett troll förstås. Men han är väldigt snäll och han är den som ger dem lite bättre ladder. Han är laddskomakare och ger dem ladder på fötterna, alltså sådana här filtskor som man hade på den här tiden. Och sen är de med om så många förfärliga olika äventyr och händelser. Det här är en äventyrsroman för barn och ungdomar. Och Lauras stora insats med den här boken, det är att hon för första gången i svensk barnlitteratur har utfattiga, föräldralösa barn som hjältar. De var det ingen som hade uppmärksammat före henne. När föräldrarna dog så bjöd man ut dem på auktion eller satte dem på fattigstugan och ingen hade något ansvar för dem. Laura visade att det här var kloka, duktiga, värdefulla små människor. Och i boken hamnar de ju så småningom i olika familjer. Men det är barnen som väljer att stanna för de märker att den här familjen behöver dem. Det är barnen som förbarmar sig över familjerna och inte tvärtom. Det tycker jag är det mest fantastiska hon gör med den här boken. Jag ser att det är väldigt många hälsningar som kommer medan jag läser. Tack snälla alla människor som är med och lyssnar. Hej! Jo, vi ska ses på måndag igen. Då, men jag tror att jag måste ta och berätta om Nicke. Och min man, Nicke Sjödin, och läsa lite av allt vad han skrev. Kanske vi ses på måndag. 6:00. Stina är här då. Hej då!